Det regnade igen i Stockholm. Jag gick snabbt genom de blöta gatorna utan mål. I fickan hade jag bara 200 kronor. Mer hade jag inte. Mina skor var gamla och den kalla vinden kom genom hålen i mina byxor. Men det värsta var hur jag kände mig. Jag kände mig tom och ensam. Hemma låg min mamma sjuk i sängen. Hon var svag och varje dag blev hon sämre. Jag var väldigt rädd för henne. Jag kunde inte hjälpa henne. Jag hade inget jobb, inga pengar och ingen plan. Allt i mitt liv kändes fel. Det var som om allt sakta gick sönder. Jag kände mig ensam, även om människor fanns runt mig. Ingen visste hur jag verkligen mådde. Medan jag gick vidare viskade jag till Gud: snälla, ge mig en chans. Ge mig ett jobb. Jag vill ändra något. Jag vill hjälpa min mamma. Då såg jag ett stort fönster. På en skylt stod: personal sökes. Start omedelbart. Mitt hjärta slog snabbare. Kanske var det min chans. Jag gick in. Huset var mycket tyst, nästan som i sömn. Jag knackade en gång men ingen svarade. Sen knackade jag en gång till. En stor man öppnade dörren. Hans ögon såg trötta ut, som om han inte sovit på länge. Hans röst var lugn och djup. Ja, frågade han. Jag tog ett djupt andetag och sa det tyst att jag söker jobb. Han såg på mig en stund och var tyst. Sedan sade han: kom imorgon 8:00, var i tid. Sakta stängde han dörren. Jag stod kvar en stund och visste inte om det verkligen hänt. Tyst sade jag tack. Den natten sade jag till min mamma att jag hittat jobb. Hon log svagt och sade tyst: arbeta flitigt, min Lena, och var vänlig. Jag lovade henne det. Nästa morgon var jag mycket tidigt vid villan. En kvinna öppnade dörren och förklarade mina sysslor. Jag torkade bord, diskade och vek kläder. Allt var stort och mycket tyst. Huset hade många rum, men det kändes tomt. Det fanns inget skratt och ingen musik, bara ljudet av steg. Vid lunchtid såg jag honom igen. Herr Sten satt ensam vid fönstret och läste papper. Han tittade inte upp. Jag ställde brickan tyst och sade: din kaffe, herrn. Han nickade bara. Jag såg på honom en kort stund. Hans blick var långt borta, som om han tänkte på annat. Så gick dagarna. Han log aldrig och ställde nästan inga frågor. En kväll, när jag städade hans arbetsrum, såg jag ett foto på golvet. På bilden fanns en kvinna med en liten pojke. Kvinnan såg lycklig ut. Försiktigt lade jag fotot på hans bord. När han kom in frågade han lugnt om jag rört bilden. Jag sa det tyst att den legat på golvet. Han såg kort på mig. I hans ögon fanns ingen ilska, bara djup sorg. Sedan vände han sig om och sade att jag kunde gå. Den natten kunde jag inte sova. Jag tänkte om och om på hans ansikte. Jag kände att han var skadad inuti. Kanske saknade han den kvinnan. Kanske hade hon varit hans fru. Jag visste inte varför det rörde mig, men det gjorde det. Nästa morgon stod han vid dörren och sade tyst att jag arbetar bra. Jag låg och sade tack. Det var det första vänliga ordet från honom. Mitt hjärta blev varmt. Några dagar senare hörde jag ett ljud när jag städade. Ett glas hade fallit ur hans hand och gått sönder. Hans finger blödde. Jag sprang snabbt till honom och bad honom vänta. Jag tog en duk och tryckte den mot hans hand. Han såg förvånad ut. Jag sa det lugnt att det snart skulle bli bättre. Han såg länge på mig och viskade att jag inte är rädd för honom. Jag log och frågade varför jag skulle vara rädd. Han sade inget, men i hans ögon såg jag något nytt. Ett litet ljus som hopp. Tyst sade han tack, Lena. Mitt namn från hans mun kändes märkligt, men också varmt. På kvällen berättade jag för min mamma att han inte är en dålig människa, bara mycket ensam. Hon log och sade att jag kanske ska ge lite ljus i hans liv. Jag skrattade och menade att jag bara är en hemhjälp. Hon svarade att ibland kan även hemhjälp
laga hjärtan. Dessa ord stannade länge i mitt huvud. Från den dagen bestämde jag mig för att inte bara hålla huset rent utan också ge det liv. Jag visste inte då att huset senare skulle testa mitt mod, mitt hjärta och mina tankar om kärlek. Dagarna i villan gick mycket långsamt. Jag arbetade från morgon till kväll. Jag diskade, strök kläder och tog te till herr Sten. Oftast satt han ensam, läste papper eller tittade länge ut genom fönstret. Hans tystnad fanns överallt i huset. Ibland ville jag fråga om han mådde bra, men jag gjorde det inte. Jag var bara hemhjälpen. En kväll, när jag gav honom kaffe, frågade han plötsligt hur min mamma mådde. Jag blev förvånad och sade att hon mår lite bättre. Han nickade bara och sa det tyst bra. Det enda ordet kändes varmt. För första gången verkade han inte bara som en chef utan som en människa som ville tala. Sedan ändrade sig något. Vissa morgnar sa han god morgon. Ibland lämnade han en liten lapp där det stod tack. Jag märkte att han ansträngde sig. Jag blev glad när han var vänlig. Mamma sa i telefon att herr Sten lät som en väldigt ensam man som behöver liv omkring sig. Jag log och sa kanske. En stilla eftermiddag fann jag honom i vardagsrummet. Han tittade igen på fotot, kvinnan och pojken. Först såg han mig inte. Sedan viskade han att det var hans fru och att hon och sonen dog i en olycka. Jag stannade som fastfrusen. Jag visste inte vad jag skulle säga. Han såg på mig med trötta ögon och sade att han slutat tro på frid efter det. Hans ögon var fuktiga. Jag sa det tyst att jag är ledsen. Han nickade bara och vände sig bort. Den natten tänkte jag länge på hans ord. Han hade mycket pengar, men hans hjärta var krossat. Det kändes väldigt orättvist. Jag bestämde mig för att föra lite ljus in i hans liv. Kanske skulle han en dag le igen. Nästa vecka var han mycket upptagen. På kvällarna kom flera män på besök. De bar kostymer och talade lågt. Man sade åt mig att gå hem tidigare de dagarna. En gång glömde jag min väska och kom tillbaka. Jag hörde en man säga att Marcus inte borde göra det i huset. En annan sade att Alex inte vet något om det. Jag förstod inte allt, men jag kände att något var fel. Senare på kvällen såg jag Alex. Hans ansikte var spänt. Tyst bad han mig säga att han inte är hemma om någon frågar efter honom. Jag nickade. Mitt hjärta slog snabbt. Något hände, men jag visste inte vad. Några dagar senare blev Alex sjuk. Han hade hög feber och stannade i sängen. Jag kokade soppa åt honom och gav honom hans medicin. Han sade att jag inte behöver göra det. Jag log och sade att någon måste ta hand om honom. Han var tyst ett ögonblick. Sen sa han lågt att ingen sagt det till honom på många år. Halsen snörptes ihop på mig. Jag svarade att han borde höra det oftare. Han log svagt. Det var det första äkta leende jag såg hos honom. Det ögonblicket stannade i mitt hjärta. Jag berättade det för ingen, men jag märkte att jag kände mer än jag borde. Nästa morgon, när jag städade hans arbetsrum, såg jag en öppen mapp på skrivbordet. Där stod ord som lån, överföring och underskrift helt synliga. Jag stängde den försiktigt. Senare, när han såg mig där, verkade han nervös. Han frågade om jag hade läst något. Jag svarade nej. Han drog ett djupt andetag, sa bra och bad mig vara försiktig i kontoret. Jag nickade, men jag kände hans rädsla. Den natten åt han ingenting. Han stannade ensam i sitt rum. Jag hörde honom ringa. Hans röst var låg, men hård. Han sa att han skulle stoppa affären om man lurade honom igen. Sedan blev det tyst. Jag stod nära dörren och lyssnade. Mina händer skakade. Med vem talade han och varför var han så arg? När jag gick till mitt rum ringde jag mamma. Jag sa att något kändes fel och att Alex hade stora problem.
Jag kände det bara. Hon sa lugnt att jag skulle be för honom. Tyst sa jag att goda människor ofta får svåra prövningar. Jag tillade att jag tror att han är bättre än han själv tror. Nästa morgon såg Alex mycket trött ut. Hans ögon var röda. När han såg mig sa han tyst: "Tack för att jag stannat." Jag förstod inte helt vad han menade, men hans ord rörde mig. På kvällen hittade jag en lapp i köket. Där stod: "Tack för soppan. Du påminner mig om att inte allt är förlorat." Jag läste lappen flera gånger. För första gången kände jag att han såg mig inte bara som hemhjälp, utan som människa. Jag visste ännu inte att bakom hans lugna leende väntade en storm. Något i hans liv började gå sönder. Snart skulle det dra in oss båda i en sanning vi inte var redo för. Alex arbetade åter sent in på natten. Ljuset under dörren till hans arbetsrum visade att han ännu var vaken. Jag var klar med städningen och ville gå när jag hörde ett högt ljud. Något hade fallit. Mitt hjärta slog snabbt. Jag sprang in. Ett glas låg krossat på golvet och Alex stod där med blod på handen. Jag sa snabbt att han skulle vänta, rev av ett stycke av mitt förkläde och tryckte mot såret. Jag bad honom sätta sig. Han såg på mig som om han ville säga något, men orden kom inte. Med låg röst sa han att jag inte är rädd för honom. Jag skakade på huvudet och sa att jag inte gillar när någon är skadad. Han såg länge på mig och sa sedan tyst att ingen talar så med honom längre. Hans ögon såg mjuka ut, nästan mänskliga. Jag log lite och sa att folk kanske borde göra det oftare. Jag torkade bort blodet och plockade upp skärvorna. Han viskade tack. Det var länge sedan han sade mitt namn. I mitt rum kunde jag inte sova. Mitt hjärta var tungt och jag undrade varför han var så ledsen även när någon hjälpte honom. Nästa morgon kallade han in mig på sitt kontor. Jag stod nervöst framför honom. Han sa att han talat hårt kvällen innan. Jag ville be om ursäkt, men han sa att jag inte skulle göra det. Han hade varit sårad. Ändå tackade han lågmält för min hjälp. Jag gick ut, mitt hjärta slog snabbt. Några dagar senare pratade han mer. Han frågade små saker, om jag hade ätit frukost eller om mamma mådde bättre. Jag svarade ja varje gång. Han nickade långsamt som om mina svar var viktiga. En kväll bar jag in te och såg honom med Marcus Benson, en vän från firman. Marcus log för mycket, hans röst lät falsk. Han sa att Alex snart måste skriva under, annars går affären förlorad. Alex svarade lugnt att han först vill granska allt. Marcus skrattade tyst och frågade om Alex fortfarande inte litar på honom. Alex sa inget. Jag gick tyst ut, men jag såg oron i hans ansikte. Den natten passerade jag åter kontoret. Dörren stod halvöppen. Alex satt där med huvudet i händerna. Han såg mycket trött ut. Till sist viskade jag att allt skulle bli bra. Han vände sig förvånat om och frågade om jag verkligen tror det. Jag nickade och sa att han är en god man. Han log svagt och menade att även goda människor gör fel. Nästa morgon hände något märkligt. Polisen kom till grindarna och frågade efter herr Sten. Strax gick de igen, men jag såg rädsla i Alex ögon. Han ringde Marcus och de talade i ett annat rum. Jag hörde Marcus säga att Alex inte skulle oroa sig, han fixar allt. Senare lämnade Alex mobilen på bordet. Ett meddelande dök upp. Där stod att överföringen var klar och att man skulle hålla honom lugn. Min hand skakade. Jag förstod inte, men jag kände fara. Jag lade tillbaka mobilen. Mitt huvud var fullt av frågor. Den kvällen kom Alex inte till middagen. Jag ställde en tallrik framför hans dörr. När jag skulle gå hörde jag honom viska att han kanske förlorar allt igen. Tårar steg i mina ögon. Han hade redan förlorat nog. Nästa morgon såg han mycket blek ut.
Lågt sa han att jag inte ska tro allt folk säger om det händer honom något. Jag frågade varför något ens skulle hända. Han log sorgset och sa att sanningen inte alltid skyddar i denna värld. De orden lämnade mig inte under hela dagen. Samma kväll såg jag Marcus lämna huset hastigt med en portfölj i handen. Han såg mig inte. Jag blev kall. På kontoret låg papper på golvet. Alex stod vid fönstret. Jag frågade om allt var i ordning. Han sa, ja, det är bara arbetspress. Jag nickade fast jag visste att han inte var ärlig. På natten fann jag ett halvbränt papper i papperskorgen. Där stod siffror och ordet konto. Jag rörde det inte, men jag tog i smyg ett foto. Jag visste inte varför, men något i mig sa att detta bevis blir viktigt. När jag gick till mitt rum ringde mamma. Hon frågade om jag var säker. Jag sa ja, men att min chef har stora problem. Hon sa lugnt att jag ska be för honom och kanske är det därför jag är här. Jag tittade ut genom fönstret och viskade kanske. Den natten kunde jag inte sova. Jag kände hans rädsla, hans smärta och något mer. Jag oroade mig mer för honom än jag borde, men kärlek ber inte om tillåtelse. Den växer tyst. Jag visste inte då att allt snart skulle rasa och att jag måste välja mellan jobb och honom. Efter den natten kändes allt annorlunda. Alex talade knappt, satt ofta ensam och åt nästan inget. Ibland hörde jag hans samtal, rösten var spänd och en gång sade han att ingen fick veta. Bakom dörren stannade jag, hjärtat slog fort och jag undrade vem han gömde sig för. En kväll såg jag Marcus igen. Han log som alltid, men hans blick gjorde mig orolig. Han sa att jag visst fortfarande var här och gillade mitt jobb. Tonen var fel. Jag gick vidare, men hörde honom säga till Alex att han måste skriva under imorgon. Alex lät trött och svarade att han behövde mer tid. Den natten tänkte jag länge. Jag visste att jag inte borde lägga mig i, men djupt inne visste jag också. Alex var i fara. Nästa morgon såg han åter mycket blek ut. Jag frågade om han sovit och han svarade tyst att han knappt får vila nu. Försiktigt log jag och sade att även starka behöver pauser. Han såg på mig och frågade om jag tycker att han är stark. Jag nickade och sade att jag sett värre tider, men han står kvar. Han log svagt och sa att jag låter som någon som känt smärta. Jag nickade tyst. Senare såg jag honom sitta ensam igen och frågade om hans favoriträtt för att få honom att le. Han såg först förvirrad ut, sedan låg han och sade att han inte längre vet. Jag skrattade med. Den lilla stunden kändes varm, men den varade inte länge. Telefonen ringde och han sa hastigt att han måste gå och att jag skulle låsa dörren. När han var borta städade jag hans kontor och såg ett papper ligga öppet på bordet. Längst ner stod Marcus namn och ovanför orden privat överföringsavtal. Jag mådde illa och tog tyst ett foto medan händerna skakade. Den natten kom Marcus tillbaka och gick in i Alex kontor. Jag gömde mig bakom trappan och hörde Marcus säga att de båda går under om någon får veta. Alex svarade lugnt att hans eget öde inte spelar roll, han vill bara sanningen. Marcus sa kallt att sanningen inte kommer rädda honom denna gång. Jag förstod då att något mycket allvarligt höll på att hända. När de hade gått gick jag tillbaka till kontoret och såg en pärm halvöppen på skrivbordet. Där låg foton på checkar, några med hans, andra med Marcus namn, men de såg kopierade ut. Mitt hjärta slog snabbt och jag undrade om någon ville fälla honom. Nästa dag gick han inte till jobbet och satt tyst vid frukosten. Jag ville berätta för honom vad jag sett, men jag var rädd. Då frågade han långsamt om jag tror att människor kan ändra sig. Jag svarade tyst, bara om de verkligen vill. Han såg bort och sa att det ibland är för sent.
Hans röst lät så sorglig att tårar fyllde mina ögon. På kvällen kom Marcus igen, denna gång utan leende och mycket arg. Han sa att frågor ställs och att herr Sten måste lösa problemet. Alex reste sig och sa lugnt att han inte gjort fel. Marcus svarade hårt att han skulle betala och gick. Jag stod kvar gömd, mina händer var iskalla. Senare gick jag in i kontoret. Hans mobil vibrerade och ett meddelande visade att man måste stoppa det innan de upptäcker något. Mitt hjärta stannade nästan och jag undrade vem de var och om de menade mig. Den natten bad jag för honom. Jag insåg att jag blev kär i en man som nästan glömt hur man ler. Nästa morgon hände något chockerande. Han kom inte ner. Hans bil var borta, men mobilen låg kvar på bordet. Ett samtal från ett okänt nummer kom in. En man sa att jag skulle säga till Alex att hans tid var ute. Sedan lade han på. Hela min kropp skakade. När han kom hem på kvällen såg han trött, arg och rädd ut. Jag frågade tyst om han mådde bra och han sa att ingen är okej för alltid. Våra blickar möttes och jag såg en djupare smärta än tidigare. Tyst sa han att om han en dag försvinner, jag ska minnas att jag en gång kallade honom en god man. Tårar steg i mina ögon när jag viskade att han fortfarande är det. Han vände sig bort, sade inget, men jag visste att han hörde mig. Den natten sov jag inte och jag kände att nästa dagar skulle ändra allt för oss. Nästa morgon kändes allt tungt och han kom fortfarande inte ner. Jag gjorde frukost och väntade, men han dök inte upp. Mitt hjärta sade mig att något hemskt hade hänt. Jag knackade försiktigt på hans kontor. Ingen svarade. När jag öppnade dörren satt han stilla med ett brev i handen. Hans ansikte var blekt. Med bruten röst sa han att de skulle ta allt från honom. Han förklarade att man anklagade honom för stöld och att det fanns bevis med hans signatur. Jag sa att det inte kunde stämma, men han skrattade sorgset och sade att sanning inte räknas när lögner har bevis. Då knackade det och 2 poliser klev in för att ställa frågor. Han gjorde inget motstånd. När de förde ut honom tittade han på mig igen, trött och hjälplös. När dörren slog igen satte jag mig på golvet och grät. När mamma ringde kunde jag knappt tala och sa bara att de hade tagit honom. Den natten fick jag inget i mig. I huvudet snurrade Marcus besök, meddelandena och de falska pappren. Nu föll allt på plats. Marcus hade gjort detta och Alex hade litat på fel man. Jag tittade på bilderna i mobilen, på signaturerna, det brända pappret och sms-et. I det ögonblicket visste jag att jag hade bevis. Kanske inte tillräckligt, men nog för att kämpa. Tyst lovade jag mig själv att rädda honom. Nästa morgon gick jag till företaget och låtsades lämna papper. Där såg jag Marcus stå. Han pratade och log som om inget hänt. Vredesvågor steg inom mig. När han gick följde jag efter, tyst. Han gick till ett litet lager nära bron. Jag gömde mig bakom en vägg och lyssnade. Han talade med en annan man och sade att företaget blir deras när herr Sten är borta. Den andre frågade om hemhjälpen. Marcus skrattade och sade att hon bara är en flicka och inget gör. Mina händer skakade, men jag tog ett foto av dem. Plötsligt hörde jag ett ljud. En låda föll bakom mig. Marcus vände sig om och ropade vem som var där. Jag sprang så fort jag kunde. Han skrek mitt namn och befallde mig stå still. Mina ben värkte, men jag fortsatte springa. På huvudgatan hoppade jag in i en taxi. Mobilen gled nästan ur handen och jag viskade att Gud skulle skydda mig. Samma natt gick jag till polisen. Jag visade dem fotona och sms:en. En polis såg skeptisk ut och sa att jag bara är hemhjälp. Hur kan jag vara säker? Jag svarade att jag känner honom. Han kan verka kall, men han ljuger inte. Polisen granskade allt och bad mig vänta.
Timmar senare kom en polis tillbaka och sa att de skulle utreda. Jag gick hem fylld av rädsla men också av hopp. Nästa dag besökte jag honom. Han satt tyst, ögonen tomma. Jag sa lågt att han inte gjort fel och att jag ska bevisa det. Han såg länge på mig och frågade varför jag bryr mig så. Rösten brast när jag sa att jag tror på honom och på det goda i honom. Han slöt ögonen och sa att ingen sagt så till honom förut. Tårar rann över hans kinder. Jag höll hans hand och lovade att han snart är fri och att jag ger tillbaka hans sanning. På kvällen ringde polisen. De sa att de funnit ett bankkonto i Marcus namn med en falsk signatur. Jag kände stor lättnad. Nästa dag greps Marcus och Alex blev fri igen. När han kom hem öppnade jag dörren för honom. Han såg trött men lugn ut. Han sa att jag hade räddat honom. Jag log genom tårar och sa att han gjort detsamma för mig. Han skakade på huvudet och sade att han aldrig glömmer det. Jag viskade att han inte behöver tacka mig. Han hade sagt att sanningen inte skyddar, men nu vet han att den kan det. Han såg på mig och sade att jag är annorlunda och får honom att tro igen. För första gången såg jag frid i hans ögon. Mardrömmen verkade över, men jag kände att en ny storm kom. Han var fri, men han såg inte glad ut, bara vilsen. Nyheterna sa att hans namn var rent, men i hans blick fanns rädsla. Hemma satte han sig långsamt och sa att han inte visste hur han skulle tacka mig. Jag svarade lugnt att jag bara gjort det rätta. Han sade att människor inte riskerar sitt liv för andra. Jag log och sa att jag kanske inte är som de flesta. Han skrattade kort och sa att Marcus kommer att få betala. Jag bad honom att glömma Marcus. Tyst sa han att han fått sitt liv tillbaka men ändå känner sig tom. Senare den natten hörde jag ett ljud vid grinden. Någon hade kastat en sten med en lapp mot dörren. På lappen stod: "Du har räddat fel man." Där stod också att sanningen ännu är dold. Jag frös till. Vem hade skrivit det? Jag sprang till honom och visade lappen. Han sa att någon inte vill att vi går vidare. Jag frågade om han visste vad det betydde. Han trodde att Marcus inte hade arbetat ensam. Nästa dag gick jag till polisen och bad om nya uppgifter. De sa att Marcus tiger. Men det fanns ett spår, ett samtal till ett lager före gripandet. Jag tänkte genast på det stället. Jag sa till Alex att kanske någon fortfarande var där. Han ville inte att jag skulle gå, men jag sa att vi måste avsluta det. På kvällen gick jag tillbaka till lagret. Ljuset var svagt, mina händer kalla, men jag smög in. Jag hörde röster. En sa att de måste bränna pappren innan någon hittar dem. Jag såg 2 män som tog akter ur en låda. Jag började filma, men min fot slog mot ett järnrör. Ljudet ekade högt. Männen vände sig om och ropade vem som var där. Jag sprang, hjärtat slog vilt. En jagade mig. Jag halkade och föll. Min arm gjorde ont. Han grep min halsduk och skrek argt att jag inte borde ha kommit. Jag slog tillbaka, sparkade och skrek att de förstört en oskyldig mans liv. Sedan tog jag en träpinne, slog honom och sprang ut. Utanför stod en polisbil. Polisen jag kände var där och ropade att jag skulle hålla avstånd. De grep båda männen och jag sjönk skakande ned på marken. En polis sa att jag haft tur. Männen ville bränna falska papper som skulle fälla Alex. Tårar rann och jag frågade tyst om det nu var över. Han nickade och sa ja, jag hade klarat det igen. När Alex kom till stationen satt jag stilla. Han gick långsamt fram till mig och talade tyst. Han sa att jag räddar honom gång på gång och att han inte förtjänar det. Jag såg på honom med tårar och bad honom att inte säga så, för han förtjänar fred.
Han viskade att han inte vet hur han ska leva nu. Jag sade att han kan börja om med ett leende. Han lade mjukt sin hand på min axel och sa tyst att jag är den modigaste han mött. Jag svarade stilla att han också kan vara mänsklig och vi log båda tyst. Rädslan mellan oss försvann i samma stund. Från den dagen började allt sakta läka. Han fick tillbaka sitt företag och hjälpte polisen att gripa fler män som arbetat med Marcus. Jag arbetade kvar hos honom, men inget var längre som förr. Han var inte längre bara min chef, utan någon som brydde sig om mig. En kväll när jag skulle gå bad han mig försiktigt att stanna till middag. Jag frågade förvånat: "Middag, herr Sten?" Och han log och sa: "Inte herr Sten, bara Alex." Jag skrattade och sade: "Okej, Alex." Och ordet gjorde hans ögon varma. Jag visste inte vart vår historia skulle gå, men jag visste. Efter mörker fanns nu ljus i hjärtat. Tiden gick och mycket förändrades sakta. Han gömde sig inte längre bakom tystnad. Han talade mer, skrattade ibland och hjälpte mig med små saker. Jag hade aldrig sett honom så lugn. En kväll sade han att han inte förstår allt som hänt och att jag kunde gått men stannat. Jag log och sa tyst att jag ville se honom le igen. Han sa att mina skäl är konstiga och jag skrattade och svarade att det bara är jag. Ibland åt vi kvällsmat tillsammans. Han berättade om sin fru och sin son och varje gång blev rösten mjukare. Han sade att han trodde kärleken dog med dem. Jag svarade lugnt att kärlek aldrig tar slut. Den byter bara form. Han såg länge på mig och viskade att jag talar som om jag själv förlorat någon. Jag sänkte blicken och sade att jag länge saknade fred men fann den här. På morgnarna väntade han på mitt hej och sa ofta att jag ger huset liv. Jag svarade att han hade tagit mig hit och han låg och sa att det kanske var ödet. En morgon gjorde jag frukost när han kom in och sa att han hade något till mig. Han gav mig ett kuvert med ett brev från sjukhuset som sade att mammas vård var helt betald. Med tårar frågade jag varför han gör det. Han svarade tyst att jag gjort mer för honom än någon annan. Jag höll brevet mot bröstet, viskade tack och sen växte vår närhet tyst vidare. Det var inte kärlek som i böcker utan något enkelt och äkta. 2 sårade hjärtan lärde sig långsamt att slå igen. Ibland såg han på mig när jag arbetade och sa ingenting, men tystnaden sade allt. En kväll kom han hem med ett litet leende och sa att företaget nu är säkert. Jag sa att det var goda nyheter och han vill starta en ny avdelning som jag ska leda. Jag frågade förvånat, och han sa att jag är klok, lojal och att han litar på mig. Den natten kunde jag inte sova och tänkte hur märkligt livet är. Mannen som en gång skrämde mig var nu den som fick mig att känna mig trygg. Jag såg ut genom fönstret och viskade att jag tror att jag älskar honom. Mitt hjärta slog snabbt. Nästa dag fann jag honom i trädgården. Han sa att jag kanske borde vila och besöka mamma. Jag svarade att jag snart vill resa men inte länge. Han frågade varför och jag viskade att denna plats nu känns som ett hem. Han sa inget, men hans ögon blev fuktiga. Han kom närmare och sa att jag är speciell och har förändrat honom utan att vilja det. Med tårar svarade jag att jag inte förändrat honom utan bara påmint honom om vem han är. Han log och frågade om han säger att han inte vill förlora mig nu. Ett ögonblick stod allt stilla och med darrande röst sa jag: förlora mig inte. Han tog min hand och såg mig ärligt i ögonen. Han sade att jag kom som hemhjälp men blev orsaken till att han tror på kärlek igen. Mina tårar föll och jag sade att han är skälet till att jag inte längre känner mig liten. Han höll min hand hårdare och frågade vad som händer nu. Jag log och sade att vi börjar om, den här gången utan smärta.
Han nickade och sade att det önskar han också. Vi stod stilla, 2 människor som förlorat mycket men funnit varandra. Jag visste att inget blir som förr, men kärleken var nu del av vår berättelse, ärlig och äkta. Allt kändes fridfullt, men jag lärde att bakom frid kan en storm gömma sig. En morgon sorterade jag posten och hittade ett kuvert utan namn. Jag öppnade det och läste att pappa inte dog i en olycka och att jag skulle fråga Alex. Mina händer blev kalla. När han kom hem på kvällen visade jag honom brevet. Hans ansikte förändrades och han satte sig långsamt ner. Jag bad honom tyst att säga att det inte var sant. Han slöt ögonen och sa att det inte var som jag tror. Med darrande röst bad jag honom förklara allt. Han sa att min pappa hade arbetat för hans företag och den natten försökt stoppa Marcus. Det kändes som om marken försvann under mig. Jag frågade om han vetat det. Han sa att han fick veta det senare och inte visste hur han skulle säga det till mig. Jag steg tillbaka och sa att han låtit mig bo, arbeta och älska här medan han gömde sanningen. Tårar fyllde mina ögon. Han sa det tyst att han varit rädd att förlora mig. Jag svarade att han förlorade mig genom sin tystnad och gick till mitt rum. Den natten ringde polisen. De sade att en man i Marcus grupp erkänt att min pappa dog för att skydda Alex papper. Jag tappade telefonen och förstod att sanningen var en annan. Nästa morgon gick jag till honom. Han såg trött och blek ut. Jag sa det lugnt att han borde ha berättat sanningen tidigare. Han svarade att han ville men kände skuld varje gång han såg på mig. Jag satte mig bredvid honom och sa det att pappa skulle ha gjort det igen. Med tårar frågade han hur jag kunde förlåta honom. Jag log milt och sa det att jag känner honom. Han gör fel men har ett gott hjärta. Han höll min hand och viskade att jag räddat honom 2 gånger. En gång från världen och en gång från sig själv. Sedan visade han mig ett papper med namnet Thomas Miller-stiftelsen. Han hade grundat den till min pappas minne för att hjälpa fattiga familjer. Jag grät och sade att pappa skulle vara stolt över honom. Han sa tyst att han är stolt över mig. På kvällen satt vi stilla tillsammans, få ord, bara frid. Han sa att han inte vet om han förtjänar mig. Jag svarade att kärlek inte ska förtjänas utan skyddas. Han sa att han då ska skydda mig för alltid. Vi såg länge på varandra. Vår historia började i smärta men slutade i frid. Den frid kommer när 2 trasiga människor lär sig att hela tillsammans.